Det har blåsat upp en strid om det islamistiska Imam Ali Center. Med mig för att kommentera detta har jag Nima Gholam Ali Pour, riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Varmt välkommen till Riks, Nima. Tack så mycket, Jakob. Du har ju skrivit i tidningen Samtiden.nu om bidragspengar till islamistiska organisationer. Och där nämner du det här Imam Ali Center som finns i Järfälla i Stockholm. Kan du berätta, vad är Imam Ali Center för något? Imam Ali Islamic Center, det är en moské i Järfälla som har mycket nära kopplingar till den islamiska republiken Iran och regimen i Iran då. Ja, och som det ser ut idag så får ju de pengar från svenska staten, några miljoner per år. Hur kommer det sig att svenska staten ger pengar till en moské som är kopplad till iranska regimen? Ja, alltså Imam Ali Islamic Center får inte direkt skattemedel från den svenska staten. Utan det finns en annan organisation, en paraplyorganisation som heter Islamiska Shia-samfunden i Sverige. Och de får 3,4 miljoner fick de 2021 från Myndigheten för trossamfund, för stöd till trossamfund då. Och den här paraplyorganisationen har samma adress och samma representanter som Imam Ali Islamic Center. Så egentligen det är samma organisation. Utan några skiljelinjer mellan organisationerna. Så egentligen Imam Ali Islamic Center får de här skattemedlen genom en bulvanorganisation som då heter Islamiska Shia-samfunden i Sverige. Ja, och men det jag tänker, för du har ju skrivit här kritiskt om det hela, vad gör man rent politiskt för att stoppa de här pengarna? För att kritikerna menar ju att det här är ju en del av den iranska regimen och de använder det här som en underrättelsebas i Sverige, mer eller mindre. Vad görs för att stoppa pengarna? Ja, alltså man måste vara medveten om att den iranska regimen bedriver mycket spionageverksamhet här i Sverige. Så det är högst olämpligt att bevilja skattemedel till liksom organisationer som är kopplade till regimen. Våra ledamöter i kulturutskottet arbetar ju med det här och försöker se till att uppmärksamma det här fallet så man slutar bevilja skattemedel till dem. Och sedan har jag också lämnat in en interpellation, men vad socialministern Jakob Forssmed säger är att svenska myndigheter de är liksom oberoende och han kan inte liksom gripa in i ett enskilt fall. Men vad jag tycker är att om en myndighet är så dysfunktionell att man faktiskt stärker den iranska regimens inflytande i Sverige, då har statsrådet ett ansvar att gripa in. Du debatterar ju mot Jakob Forssmed i riksdagen och jag tänkte att vi ska se hur det såg ut då. Fru talman, det statsrådet och de ansvariga myndigheterna måste få klart för sig är att regimer som den i Iran tror inte på religionsfrihet. De ser det svenska stödet till trossamfunden som en möjlighet att utöka sitt inflytande. I länder som Iran använder man moskéer som platser för att tortera människor. Kopplingar mellan religiösa institutioner i Sverige och sådana regimer måste tas på allvar, vilket jag vet att den här regeringen tar det på allvar. Det måste gå att förstå och se sådana hot från dessa regimer som är beredda att utnyttja det svenska regelverket och naiviteten för att uppnå sina mål, samtidigt som man beaktar och respekterar religionsfriheten. Att slå vakt om religionsfriheten kan inte innebära att vi avväpnar oss helt och hållet gentemot främmande hot. Nu har islamismen varit ett aktuellt hot i mer än 40 år. Jag kan tycka att det är på tiden att svenska skattemedel slutar gå till islamister. Tack. Tack för det, fru talman. Det är ju riktigt som ledamoten säger att det finns regimer runt om i världen som vill utöka sin makt och som inte har mänskliga rättigheter, demokrati, föreningsfrihet, religionsfrihet för ögonen utan vill andra saker. Och det ska vi förstås motverka oavsett i vilka former som detta tar sig uttryck i vårt land. Till skillnad från de regimerna så har vi ju föreningsfrihet och religionsfrihet i Sverige och det är otroligt viktigt och väl värt att värna. Att alla religioner ska kunna utövas på ett bra sätt, att de som är muslimer inte ska bli så att säga trängda på olika sätt av utländska regimer exempelvis som också kan förekomma.
Fru talman, statsrådet ska veta att hans arbete för att städa upp efter Socialdemokraterna och deras jamsande med islamister är mycket uppskattat. Problemet är ju att det kommer ta tid innan alla de här utredningarna är klara, och under den tiden så kommer Järfällabor, oavsett bakgrund, se skattemedel tilldelas till en moské som hyllar regimen i Iran. Jakob Forssmed menar på att man inte kan agera som minister i det här. Men frågan jag då ställer mig är, hur kommer det sig att man ens tillåter den iranska regimen att bedriva en moské i Sverige? Ja, alltså, det måste man ju fråga sig. Men tyvärr är det tillåtet. Sen är det ju så att de här kopplingarna mellan den iranska regimen och Imam Ali Islamic Center, de är ganska uppenbara. Så Imam Ali Islamic Center kan förrätta skilsmässa enligt iransk lag då, där kvinnan inte har skilsmässofullmakt. Så det sker skilsmässor enligt islamisk lag vid Imam Ali Islamic Center. Och det är också så att Imam Ali Islamic Center har i åratal hyllat den iranska regimen. Och ändå får de ta emot skattemedel via då en bulvanorganisation som Islamiska Shia-samfunden i Sverige. Så det här har man kunnat göra något åt ganska länge, men man har inte gjort något åt detta. Och när vi nu tar upp det här, både i kulturutskottet har mina riksdagskollegor tagit upp det, men jag har också lämnat in en interpellation, så säger man fortfarande att man inte kan göra något åt saken. Och det är rätt märkligt, för innan valet så var de borgerliga partierna och SD överens om att man ska motverka islamister, man ska inte bevilja skattemedel till islamister. Men nu efter valet känns det igen som att SD är det enda partiet som håller på att motverka islamismen i Sverige. Och jag tänker som avslutande grej att när vi pratade om Islamiska Shia-samfundet, Haider Ibrahim som är ordförande där, han var ju en av dem som fick komma på besök till statsministern som muslimska representanter efter koranbränningarna utanför Turkiets ambassad. Hur kommer det sig att en person så tätt kopplad till Iran får ha möte med Sveriges statsminister och får höra ursäkter om den svenska yttrandefriheten? Ja, det kan man ju undra, fast det är en fråga man måste ställa till statsministern. Jag vill också tillägga att en annan profil från Malmö, Salahuddin Barakat, som har gjort rätt extrema uttalande, även han var med på det här besöket. Och det var ju flera på det här besöket som jag kan se som rena extremister. Så det var mycket klumpigt att träffa sådana människor och legitimera dem ännu mer än vad Socialdemokraterna och andra partier har gjort. Stort tack, Nima Gholam Ali Pour, riksdagsledamot för Sverigedemokraterna.